Hej, nu är jag på kursen. Jag skulle bara säga att det är snabbt att jag har kört, förutom 2,9 har jag kört de tyska Ford V6-erna. De körde jag på 80-talet. Sen finns det lite olika effekter så där. Jag har inte kört alla dem. Och sen finns det många olika bilar också. Det har jag inte heller kört alla, utan jag har kört alla storlekar vad jag, som fanns att köpa. Vad jag kommer ihåg, förutom 2,9 av V6-erna. Och av dem, nu ska jag faktiskt komma att tänka på det. Alltså, tyska, ja, de satt ju i Granada 3,0, men 3,0 är faktiskt inte ens tysk, den är ju engelsk den V6-an, kommer jag på att tänka på nu. Så den är också kört då. Men de satt ju både i engelska och tyska Fordar. Ja, Granada Gia var ju tyska, men 3,0-motorn var ju engelsk då. 135 hästar. Hej då!